Hallå och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så har jag tänkt att visa er ett nytt spel som har kommit som heter Alva's Legacy. Eller får säga Alva's Awakening. Alva's Legacy heter det. Detta är av Elden Pixels. Och de har ju släppt ett spel förut som heter Alva's Awakening. Och det var ett spel som jag gillade väldigt mycket faktiskt. Jag speedrunnade det till och med. Så nu har de kommit ut med deras nya spel då. Så jag hade tänkt att vi skulle testa det idag. Så då kör vi New Game. Och så kör vi New Adventure. Det är väl samma ljud också där. Yes. Okej. Okay. Så det är första gången som jag testar spelet nu. Elden Pixels. Presents. Det är lite credits här. Är det en cutscene eller vad? Jag tror det är cutscene. Eller, oh, jag kan se det. Jaha, okej. Så korkar det. Jag har knapparna här. Jag ska inte ner där då? Ja, för sent. Jag tror inte... Jag kan trycka någonting mer än bara fram. Yes. Är det boken eller honom vi ska fram till? Okej, boken. Ska jag läsa också? jag är så dålig på att läsa. I take it you have come for the book. Yes, she about to pick up. I want her to have it as soon as she's here. Okej, okay, jag är jättedålig på att läsa. Ni får läsa själva om ni vill lära er story. Jag läser lite smått. Yes, okej. Okay. Känns lite ovan faktiskt att spela in så här. Jag har inte spelat in själv på ett bra tag. Så det kan vara lite vana. Men det ska nog gå bra ändå. Timers, jag vet hur länge jag har spelat in. Jag är lite osäker om jag vet inte om jag kommer göra någon form av let's play av detta eller inte. Ni får skriva i kommentaren om ni vill se en let's play av detta. Just nu gör jag mest bara en typ testvideo. Kanske någon gång att jag testar speedrun av detta, vi får se. You're in the land of Alva. Var inte det lite så här det såg ut i början av Alva's Awakening också? Alltså själva... hur ska jag säga? Området typ. Jag vet inte, det var några år sedan jag spelade det nu. Så. Yes. Ja, yeah, nice. Okej, så nu har vi staven direkt från början. Jag kan inte upp dit. Wow, okej. Okay. Man kan inte typ... Okej. Okay. Jag kommer leta efter sådana tricks. Lite då. Okej. Okay. Jag antar att vi ska bara klättra uppåt, antar jag. Här är någonting. Oh. Save game, drop tear. Not enough tears. Okej. Okay. Jag känner igen den namnet. Var inte det med i förra spelet också? Nej, ingen aning faktiskt. Jag har som sagt så länge sedan, men... Oj, nu skippar jag alldeles så snabbt här.
No! No! Jag förlorade vår stav. Okej. Så jag antar att vi ska leta efter staven nu. Ja, så vi har inget vapen nu. Då måste vi... Vi får bara typ dodge allting vi ser typ. Okej, så där är någon form av typ tear ser det ut som. Jag antar att det är det som... man ska hämta för att typ lägga det här egentligen. Bara in hit va? Om staven hamnar. Grym musik än så länge. Oh nej, jag gillar inte när... jag gillar inte när det är så mörkt och man ser inte till själva området. Där på hitåt. Det känns som att det är typ ett hål precis framför mig. Och... här är ett hål ser du som. Det här ska vi nog ta lite lugnt. Där är den. Mm, oh, okej. Okay. Jag blev fyrig när jag såg staven. Okej, okay, vänta. Vi måste... Så, antar jag. Nice, nice. Fick vi tillbaka den. Jag ser om man kommer upp här. Ja, vänta. Ja, fuck. Vad dum jag är. Man kan ju slå sönder dem nu. Vågar jag hoppa ut här eller? Okej. Okay. Så jag är alltid lika rädd. Åh, okej. Åh! Det här var ett hål. Ha, okej. Okay. Mössan är ingen fara. Jag hade bett komma till... få en av de här... magi-grejerna. Om det är som i förra spelet att man kan så här placera ett block och sånt. Får jag nog det är hit jag ska. Jag är på igen. Ja, just det. Det är ett hål där. Ja, vad de gör. Vi provar att gå uppåt igenom. Ta oss tillbaka och se om någonting händer där. Säkert. Det här känns rätt, men jag får se. Alltså själva känslan är ju väldigt lik... Nej! Själva känslan är ju väldigt lik från förra spelet. Oj, nu spannar vi här. Nice, nice. Jag får se vad som är här. Vi fortsätter klättra upp. Det var så i Elvis Awakening typ i början också att man klättrade upp så här. Det kanske är något liknande att man ska hitåt. Wow! Han ser ut som att jag inte ska leka med riktigt än, men... Okej, okay, han var inte så svår. Det här, nu händer någonting. Ja, men är inte det typ ganska likt hur det var i Elvis Awakening? If you want to see the castle garden, come back when you bring a map. Okej, okay, måste hitta Saga. Jag antar är Saga i den här staden, eller? Det är så inte som Saga. Okej. Okay.
Här kanske. Här ser det som typ någon karta. Det ser inte ut som Saga. Okej, så jag får en karta här nu då. Okej, så nu har jag kartan då, eller? Ja, där. Det med jag missade den helt. Men nu har jag ju visserligen inte träffat... just... Okej, så de här tearsen... Är det att man kan warpa till dem då, eller? Antar jag. Okej, jag pratar om handen igen. Hello. See you in a little. I'm trying to leave. There. Nej, nej, jag vill inte prata igen. Jag måste bara testa. Jag är ledsen om någon i Eldon Pixels säger det. Jag måste bara testa den. Så i Alva's Awakening så fanns det en glitch där man, om man slog så här och sen så typ backade in i väggen och sen hoppade igen, så kunde man typ klättra upp för väggen. Men det ser ut som att det inte är möjligt i det här spelet. Jag var bara tvungen att testa. Jag kan nog tänka mig att de som speedrunnade Alva's Awakening har nog redan testat det. Vi fortsätter klättra uppåt så får vi se. Frågan är, vill jag... Det såg inte ut som Saga. Jag hade väl tittat Saga innan videon slutar. Här kanske. Brandla. Ah, vänta, det kanske är här. Där. Saga. I found you. Something had happened just barely. I ran into some mage with creepy eyes. That's how I woke up. Jag känner igen det namnet. Det känns som att det var någon från förra spelet. Okej, Book of Terror. Okej. Okej, så jag antar att jag ska fortsätta in i biblioteket nu. Men jag tror vi avslutar här för idag, tror jag. Skriv i kommentaren om ni vill se mer videos från detta. Sen ska jag även rekommendera att köpa detta själv. Det är väldigt likt Alva's Awakening är det. Så det, jag är ganska säker på att det här kommer att vara ett grymt spel. Så köp det och skriv i kommentarerna vad ni tycker om spelet. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.